Logosols Smart Holder är som namnet antyder en sågbock som snabbt och säkert låser fast det du vill såga med din motorsåg. Den är hopfällbar och väger endast 12 kilo. Vikten gör den lätt att transportera, montera och använda, vilket gör den lika praktisk i skogen som på vedbacken. Pendeln har tänder som låser fast veden och håller den i ett stadigt grepp. Ju tyngre bit, desto starkare sitter den fast. Smartholdern tar stockar upp till 23 cm i diameter och ger dig en ergonomisk såghöjd som skonar både nacke och rygg. Den smarta konstruktionen gör den oerhört säker och enkel att använda. Gör det lätt för dig. Beställ en smart holder idag så har du den när det är dags att kapa ved nästa gång.